God morgon, Sverige. Med anledning av de tråkiga scenerna som utspelar sig i Vietnam har vi nu en extrainsatt nyhetsinsändning. Igår inleddes en offensiv av Nordvietnam, den så kallade Tet-offensiven. Vid min sida har jag expert Isak Enhamn som ska förklara bakgrunderna till kriget och i gårdagens inledda offensiv. Bakgrunden till Vietnamkriget finns att söka i kolonialtiden och andra världskriget. Vietnam hade varit ockuperat av Japan under andra världskriget. När Japan kapitulerade ockuperade brittiska och franska trupper södra Vietnam och kinesiska trupper ockuperade norra Vietnam. Man kan fråga sig vad USA egentligen har för inblandning i Vietnamkriget. Jo, USA var faktiskt rädd för att hela Sydostasien skulle bli kommunistiskt. Därför jobbar de mot kommunisterna. För som ni säkert redan vet så har USA en stor kommunistskräck. Ryssarna, eller Sovjet som det var på den tiden, var också väldigt rädda för var i sin tur väldigt rädda för USA då, för de hade en dispyt med USA och Ryssland var kommunistiskt, Sovjet var kommunistiskt. Därför var Sovjet på norra Vietnams sida. Tet-offensiven kom vid ett tillfälle när USA annonserade att kriget var på väg att vinnas. Tet-offensiven som kom som en chock för amerikanerna. Den amerikanska opinionen svängde snabbt mot kriget och president Johnson blev massivt impopulär. Ja, det är precis så som Isak säger. Men det är så att Sydvietnams befrielsegrupp FNL plötsligt gick över till Nordvietnams sida och därmed tog kriget in till städerna i Sydvietnam. Detta gjorde att USAs uppgift att vinna kriget blev i stort sett omöjligt. USA klarade av första offensiven men så sagt motståndet på hemmaplan för stort. Vi ska nu gå över till våran utsända reporter på plats. Jag är på plats i Vietnam för att följa Tet-offensiven som inleddes i fredags. Det är nämligen så att trupper från norr har invaderat Sydvietnam för att ta över landet och göra ett enat kommunistiskt Vietnam. Som ni kanske förstår så är makthavarna i syd inte jättenöjda med situationen och därför så ställer de sig emot detta. Syd får hjälp av USA som 1973 kom in i kriget med bland annat massor soldater så att de ska kunna hålla Tet-offensiven borta. Men nu är läget lite ostabilt i Vietnam kan vi säga. Och här på plats har vi med oss en vietnames. Vi har med oss idag Go Minh som är medborgare. Go Minh. Ska vi kunna få några omer? De skjuter våra barn och spränger våra hem! Men lugna ner lite nu. Go Minh, vad är det som har händer? Bom! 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 Bort i studion. Oj, som ni ser kan det gå väldigt vilt till nere i Vietnam. Men nu från en sak till en annan. Jag har fått besök av en expert här i studion. Den här gången är lite mer begåvad än framtidsexpert Gustav Hygler. Ja, och enligt mina beräkningar så har jag kommit fram till att USA kommer att lämna Vietnam på grund av det kommer att kosta för många liv. Dessutom är det kostsamt att föra krig och det tror jag också är en faktor. Eftersom Tet-offensiven inleddes så tvingas USA att retirera kraftigt, vilket gör det svårt för dem att komma tillbaka in i kriget. Jag tror att det kommer att bli följder både efterlevande av de bomber som släpps över Vietnam. I Vietnam kommer det troligtvis att ske förändringar som att många människor kommer att fly till USA när de kapitulerar. Men den märkbara skillnaden kommer att ske när en reform genomförs i kapitalistisk riktning. Alltså ett steg i USAs riktning. Tack så mycket för dessa orden, Gustav Hygler. Detta var allt för denna nyhetssändning. Vi återkommer ikväll.